Ser ni kiosken där borta? Det är strandkiosken här på Stora badplatsen i Örsrum. Finns det någon anledning att bry sig om en gammal kiosk? Innan kiosken flyttades hit till stranden stod den mellan hotellen i byn. Det var i slutet av 60-talet som det byggdes en ny kiosk mitt i byn. Och den här flyttades till stranden och blev strandkiosken. Innan den här kiosken flyttades hit så fanns det faktiskt en annan kiosk här på stranden. En kiosk av enklare modell. Oh.
nu finns det inte så många kiosker kvar längre. Och av de som finns kvar, hur många av dem är så här gamla? Vår strandkiosk är antagligen byggd i början av 1940-talet. Finns det någon anledning att bry sig om en gammal kiosk?